Alsing, och då är det också 1-0. Ja, men till slut får man utdelning efter att ha tryckt tillbaka Modo i den egna zonen. Det är Olle Alsing. Nu sör om. Justin Flus. Och han hittar nätet. Ja, där går Leksand ifrån till 2-0. Någård släpper vidare. Och så finns han där inne framför kassen. Men Armali skönsam. Där kommer målet i powerplay. Och så är förbannelsen bruten. Snart är halva. Passerat med Daniel Brickley. Ja, på det där viset. Ja, men den där gången så håller han nere skottet. Robins. Och det där blir en farlighet. Och det där blir en ledning. Modo har vänt på matchen. Det tar sig förbi Robins. Men Sverino släpper vidare för Zachrisson. Och så är det Alsing som är där inne. Och den där pucken är i mål. Ecke kommit in, Klus lika så. Kato står kvar precis som Elvenäs. Kato, den gången spelar han istället för att skjuta, håller in även i nästa läge. Där är Justin Klus som avgör för Leksand. Efter att tappa en 2-0-ledning så lämnar man Örnsköldsvik med 2 pinnar i bagaget i alla fall. Ja, det är starkt. Fick ett gehör där efter Kjell Berglund var missnöjd med ödmjukheten och framförallt disciplinen, misstänker jag, efter den andra perioden.